That's a spice. Jag har 220. Jag sa ju att jag hade... Jävla avisor. Men grejen är att jag måste ha Necraft Heights 64 och den autosäljer. Jag ändrar mina... Hello team. Hello. Hello team, I go along. Go, go, go! I go toilet. Edward. Are you laughing at his equipment? Or are you fucking... classicist? Am I laughing at what? His equipment. Men fucking classicist. Are you on this? Okay, yeah, Vanguard is fucking hacking, by the way. He's walling. Yeah, he's walling. Edward, just a GG. Name wall, blatant. Yeah, he fucking pre-fired me on that connector. Are you really laughing at this equipment? Are you monistic? Like racist, but everybody who presses the voice speak button becomes from another dimension. He's speaking. Why are you not? Why are you not? Easy as fucking Christ, why are you so laughing, man? Why are you fucking mad, the amplifier, bro. Shut the fuck up, you kid-ass nigga. Nigga? Man. He's still fucking hacking. Yeah, he's so blatant, it's so fucking dumb. Yeah, man. That's memes to sweats. Yeah, Fedzi? Heaven. Inchy blatant attack at it. Yeah, he's so fucking blatant. Go like, go after the repeat fire, right? The red. I don't mean to. Yeah, I don't. Good next. We get the Dinka! Redvent, Nico, co zimem ci jeden chuj? What do you mean me? Why are you muting us, Green? Why the fuck did you ever mute us? Team, shut up, please. Edward, you shut up, you little kid-ass bitch-ass. You're a fucking cunt, though. Ooh. You're gonna go away every time. They're so confident with these shoes. Ooh, tfuskar också, by the way. Nej, never mind. Han har massa stigmar. Abby Flask. He's also cheating. Oh, a brief fire grab is a whore. So two cheaters. Bye. Let's go!
see. Laying down smoke. Throwing smoke. Men allas kommentarer är också att de går läka. Deploying flashbang. Jag vill ha din MP då. Om 3 sekunder kommer jag skjuta dig, om du droppar den. Drop your weapons, sir. Drop your fucking weapons. Ah, the ray, by the way. Du planting me. No, I actually be flossing. Han är direkt taget. Bror, vad gör du? Left side bank, bank or bank, one bank, last bank, bank. Nice man, I fucking hate you green, go to fuse. Om han tog den niden. Alltid. Alltid. Jag älskar dem. Jag kommer spela skit. Jag kommer att vara så jävla fixerad med att jag fuskar. Throwing flashbang. Fire in the hole. Vad nås Phantom? Men de är jättegrova. Move it, move it. Okej, ja, det kan probably spin bot. But... Vilken rush. Fabian slutar promota gängkriminalitet genom att lyssna på musik. Bomben, vi har bomb. Vi har bomben, bror. No, never mind, it's not theirs. Yeah, we go. I don't want you. Kom all by me. That's a spicy fucking nigga. Alltså, grabb i det här slaget legit nejda sig själv så han tog med bomben där. Nej. Go, go, go! Nej men vad det finns ingen grej att göra. Deploying flashbang. Jag vet, jag kommer säga D-rank på grund av det här. Så hårt. Bara gå ner och... Okej, får vi gå till bomben? Gå till bomben. Du måste bara välja ett ställe att vara där. Du
Bara välj ett ställe. Ja, men du ska bara välja ett ställe och pusha det. Det här är ju... Alltså, det är bättre om de inte bara one-tappar den hela tiden. Coolt fuskar också. Jo. They don't know I'm not back. But... Oh, that blev jag skjuten på grejen, never mind. Fick jag nu fick jag. Nej, jag vet. Nej, vadå, B-hoppar hon också? Kom nu, bomba, spring. Gå på det. Nu är det ditt värdelös. Tog så fuskar hon den här matchen. Och de fuskar. Vad spelar det för roll? Nej, jag kollade inte så jag får report bort dem. Är du efterbliven? Nej! Åh, vänta. Du är efterbliven om du tror att de här fucking smurfar. Kolla, jag kommer snika hela vägen bakom. Jag kommer bli direkt one-tap när jag pick. Kolla på det, Fabbe. Jag kallar det nu. Nej, men de är fountain. Jag är på väg mot fountain, bro. Det går nej, by the way. Kolla här. Inte... Nej, det var inte. That's the fucking problem. Report på dem. Yes, report. I will report. Bomb has been planted. Just getting a lot of people to report them. De missar honom, han fuskar inte. Jag orkar inte ens bry mig. Jag heard in my thought that he was not gonna peek, but then he fucking peek. Ah! Också har båda de här fucking stjärnor. Coot, han är ju tog av helt. Men han hade otroligt sketch under. Ah, jag har redan glömt bort den här matchen, by the way. Men bra, de här fuskar, det är därför jag glömde bort. Jag skiter i hur jävla jag får med de fucking fuskar. Att jag blir one-tappad varje gång jag pikar och du bara står och gömmer dig och dödar dem som inte fuskar. Ebola! You get the fucking Ebola, man! Alltså han 25 i två... Han går 25 i två! Fan! Det är det enda jag hoppas på just nu. Fabian, du måste sluta ping. Och så vann ni.
Jag har inte steppat! Ingen kan expecta en pusher där. It's obvious. Hur länge har han fuskat? Jag menar, det är inte alla hans kommentarer att han fuskar. Alla. This kid is legit going blated in wingman, what the heck. Sen är det på ryska, ack, minus ack. Bla bla bla, mer ryska. Och sen är det hacker. Minus rep hacker. Hacker, hacker, hacker. Throwing smoke. Incendiary out. Pavian. Pavian. Så trollar mig. Antingen ser du jätteefterbliven eller så trollar du. Laying down smoke. Nej man, hade fuck. Men jag snackar om fucking Vengar. How the fuck did you kill Vengad? What you mean? Let's connect. Vem? Oh, sorry, I haven't leaked all, I'm sorry. Smoke! Incendiary! Flashbang! Smoke! Nice, man. Secret power that you hacked. You hack your skins. Ha! One banana. Shit, men vad hände med mina AWP-sk... De bara försvann. De gick... Jag känner på senaste tiden jag så... Du med Fabian. Jo, han fuskar. Kolla, det enda sättet vi kommer fucking ha en chans är om man fucking inte fuskar. Eller om man fucking blir vaktbannad mitt i matchen. Då... Okej, let's survive as long as possible so we get vaktbann middle of game. And then we win. Go win. Kolla på den. Bomb has been planted. Grenade out. Fucking grabb.
Jag ska göra ett nytt folder med som heter People Who Might Get Backband. Ja. Oh. Japp. Ja, men du säger inte någonting. Positivt, inte negativ, relativ, hatar mitt liv. Go, go, go! Throwing smoke. Deploying flashbang. Flashbang. Jag kollar helt på. Throwing flashbang. Alltså han jobbar riktigt bra. Ursäkta, va? Me again. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Vad? Nej, jag är ute och försöker göra mitt. Tabbar ur och fixar mitt textdokument. Yeah, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine. Calm down, you don't have to worry about it. Jag tabbar ur precis in dock. Åh nej! Åh nej, han är vän med Van Gogh. Nej, de är alla vänner med Vanguard och Leviot. De har tre. Vänta, vänta, vänta. Ja, jag vet. Okej, nu ska vi se vilka som är med här. Så vi har en. Två. Tre. Fyra. Alla fyra är kompis med han. Ja, det är det jag märker nu. Du, alla kan ju lika fuska, by the way. Det vet du va? Alla kan ju lika gärna fuska. Och, jag kan ju gärna få. Vi hoppar! Hornäger. Med bakom mig. Det är en bihoppa monster. Han liksom pushar monster. Nej, pushes like a fucking idiot, dude. Tja Emil, vi möter väldigt obvious fuskare här. Vill du kolla på dem? Det spelar legit ingen roll om jag headar dem eller inte. Det kommer ändå bli bara one-tappad. This is what we have been working for. Yeah, you're what for him, what? I'm throwing a black bag. Oh, bro, trust factor, bro. Jag älskar det här spelet! Jag spelar det här varje dag, jag älskar det. Igen. Jag sa ju det!
Vad har du för skäg här, vilken jävla autist? Johan tog lov på er, du med huvud. Okej. Så liksom jag. Ha en positiv attityd, ni grej. You fucking idiot, why you list Kagen? Kagen's shit that game. Says they are with 4 kills. You're cheating on the cheater. I'm blocking you. That's in toilets. I'm also very frisky, I'll say. Sist det var ju toalett din autistiska apa. Jag fick en kniv och allt, Fabbe. Jag fick en kniv och allt. Kolla, grabb säger vart du är nu, by the way. Så du måste göra Nej. Kolla, om du går förbi den här, hela grejen där, hela öppningen, så kommer man bara till vänster. Vänster. Oh, Jag kniven grabb. Hey, you go back to play Minecraft, green. Let's go! Fast de fuskar, det är så... Det finns ingen annan... Men de gör inte det, va? Nej, det gör de inte! Han pre-firar mig när han pikar från lång. Det är lugnt, han fuskar inte dock. Han bara wallbangar mig där. Vad standard. Åh. Da. Fittningar allihopa. Hela bunten är fittningar. Så är portan på Steam också. Har han gjort det? Nej, jag håller bara den där vinkeln för ingen anledning. Yeah, fuck you. Va? Nej, du är inte problemet. Har du D-ranka? Va? Varför min skill group hidden? Ursäkta? Va?
Jag har ingen skill group. Va? Vad händer? CS? Jag tror CS kraschar. Nej, jag har ingen skill. Jag har ingen rank. Jo, nevermind, det kom den. Helvete. Den var också i den för mig. Fitta, vad fan var det? Ja, det är fortfarande något.